Hallå, jag fortsätter på en gång. Jag bara avslutar, sen fortsätter jag. För att jag vill. För att jag vill, okej. Hallå. Det var någon som trodde att det där var en span. Men jag tror inte det ska vara det. Jag tror det ska vara mitt... Ja. Det var mitt lilla gymställe som jag sa att det var. Jag trodde det var en span som stod där. Jag sa nej. Det var... min... gymställe. Eller vad sa. Men det fick han bevis. Aha. Nej men... what the fuck. Sist jag kollade hade jag 23 prenumeranter. Yay, as nice. Det gick i alla fall. Så tack för det. Skit nice. Vissa kanske tycker att det är as lite, men jag tycker det är nice. Det är nice. Jag är stolt. Att någon tittar på det här överhuvudtaget. Men det är nice. Skulle inte jag ha plattat ut här? Kan jag göra på en gång. Alltså jag udda avsnitt. Jag typ gör allt på samma gång. Typ försöker bygga. Och även ha övertid med. Det är nice. Eller... uff. Boom! Yeah. Och jag vet att ni flesta vill ha online avsnitt för ni har sagt det till mig. Och för att det ska kunna ske vill jag helst ha en server utan en match i. Som jag får typ spela på ganska mycket och vara med på. För att det ska... jag har sagt det till de som säger att jag ska göra online-avsnitt, men... för det behöver man typ ett server och jag har ingen. Och med matcher kan det bli typ massa strul och... inte kul att spela då. Så helst utan en match i... och en server som jag känner folk på. För då blir det också roligare. Fan. Det blir snabbt natt igen. Jag tyckte jag sov precis. Nice. Har vi en till stack här. Ja. Jag är ganska trött. Såklart, jag är... vem är inte det? Jag är det. Morgon! Vad är det? Men... okay. Ska ni i grottan eller ska jag gå ut? Nej, jag fortsätter att prata ut. Jag facklar bara för jag kan. Jag låter min data igen, fast jag tror inte ni hör det. I så fall blir jag glad i alla fall. Fast jag blir inte glad att jag hör det överhuvudtaget. För det är så irriterande att höra det. Det låter jättehögt. Värsta trädet är borta. Nice. Det är gris. Vi behöver gris.
Vill du komma hem och bli mitt husdjur? Nej men. Shit. Du får heta Per. Hej då Per. Det behöver jag inte ens stöpa. Har jag en till gris? Nej. Kanske var den som dog så jag hörde. Har ett sista ord sen. Jag gick vidare. Nej, jag pallar inte den grejen som jag har så mycket kött nu. Saniserar jag 5 köttbitar. Och om jag ska dela det på... Jag har faktiskt sommarlov. Jag tänker fan inte göra matte eller någonting nu. Aldrig i livet. Man ska inte behöva tänka på sommarlovet. Man ska bara göra vad man vill. Nej, men vad fan. Okej. Jag tycker inte om snövärd egentligen. Fast hellre snö än massa... dålig regn som hör som fan. Fast jag gillar inte att sådär lägger sig ner så här. För det blir bara jobbigt att ta bort det sen. Jag är ganska trött. Jag vet inte varför, men det är... Jag vet inte. Vänta. Det blir 8 saker. Nice. Ni kan stå och hoppa så länge. Nej. Kan titta på mitt fina, otroligt fantastiska skin här. Utan mun. Utan näsa. För det ser mer epic ut. Utan mun och näsa. Tycker jag i alla fall. Det är vad ni tycker. Så vi... ull. Där kan vi lägga det. Sand kan vi lägga. Där kan vi lägga det. Sand har jag ganska mycket om så att. Så har man en massa ben, det är nice. Nice. Gött. Oj. Oj, oj, oj. Ajda. Jag snubblade visst. Eller något. Oj. Här går ju sen. Vill du också bli kött? Du är redan kött. Du. Jag måste överleva. Därför dödde jag gris. För att få kött. Varför det är så jävla epic. För kött. För kött är gott. Yeah. Håller inte ni med mig att kött är gott? Ha? Kött är gott. Nej, men. Kom igen. Kom igen! Så. Har vi ganska mycket kött. Alltså jag håller med min hand en typ precis färdiggrillad varm köttbit. Precis från typ ugnen. Och jag håller den med handen utanför ont. Fast det som är ut är att jag håller den med tröjan. Okej, jag håller en köttbit. Typ stående sådär. Med tröjan. Får massa fett på händerna. Fast. Jag bryr mig inte ett enda dugg. Jag tar och håller i en blomma så länge. Så att. Nu står jag och hoppar där. Kolla mitt hår bakifrån. Är det fint? Lite. Udda. Nej,
Jag har inget att göra. Jag vill bygga någonting. Jag vill bygga något stort. Jag vill bygga något stort. För jag har inga saker för att bygga någonting stort. Vi kan bygga något sten. För jag behöver bygga någonting. Jag vill inte ha ett litet hus bara. Jag ska försöka fixa till marken. Sten. För antagligen kommer jag bygga här. Bam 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 bara bara bam bara bara bam sådär. Fan snyggt det blev. Eller något. Här får jag en ingång va. Så, nu är det klart. Det är så här, jag bygger typ ett hus. Tjung, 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 tjung. Ta bort sand. Första stora huset. Så, nu